Hej och välkommen till pianolektion nummer 9. Och idag ska vi syssla lite med A-mollskalan. Alltså från A till A. Och vi ska göra en blues-tolva. Och vad är då en blues-tolva? Jo, det är 12 takter och sen börjar det om. Och en takt innehåller 4 taktslag. Så det blir alltså 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nu har jag gjort 3 takter. Och så fortsätter det tills man har gjort 12. Och då börjar det om. Och vi ska börja med vänsterhanden. Vi ska ju ha A-skalan. Så vi ska ha ett A. Vi ska ha ett D. Och vi ska ha ett E. Och de tar vi då med A med lillfingret. D med pekfingret. Och E med tummen. Lill, pek och tumme. Och tonerna kommer i den här ordningen. 1, 2, 3, 4. A. D. A. D. A. E. D. A. E. Nu har vi gjort 12 takter. Sen börjar det om. Och då räknar jag taktslag. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, och här börjar det om. Då har vi gjort 12 takter. 1, 2, 3, 4. Första takten. Andra takten. Tredje takten. Och fjärde takten. Och femte takten. Sjätte takten. Och sjunde takten. Och åttonde takten. Och nionde takten. Och tionde takten. Och elfte takten. Och tolfte takten. Och så börjar det om. Bra. Då kan du öva. Kan du stänga av mig och öva på en bastonerna till en blues 12. Bra. Då ska vi titta på en melodi som ska passa till de här. Och då tar vi de här 4 tonerna. A, C, D, E. Tummen tar A. Pekfingret tar C. Långfingret tar D. Och ringfingret tar E. Och i det här får inte lillfingret vara med. Och det är för att sen ska vi lära oss hela blueskalan. Men det här är en liten del av blueskalan. Och då kan vi göra en melodi som låter så här. 1, 2, 3, 4.
och sen börjar det om från början. Så det är alltså tre såna här. Det var den första. Två, tre, fyra. Det var den andra. En, två, tre, fyra. Tre sådana tillsammans med dem. Så nu kan du öva på, kan du stänga av och öva på den här lilla melodin. Så, då har du vänsterhanden, de tre tonerna, A, D och E. Och högerhanden A, C, D, E. Då ska vi se om det här går att sätta ihop. Räknar jag till fyra. Du kan välja om du bara lyssnar eller om du försöker att spela med. En, två, tre, fyra. Okej, så långt, allt väl. Då ska vi se om vi kan få det här att svänga lite mer. Och då ska jag lära dig ett litet trick. Högerhanden får tjuvstarta. Så här alltså. Alltså en, två, tre, fyra och en, två, tre, fyra och en, två, tre, fyra och en, två, tre, fyra, en, två, tre, fyra och en. Nej, så, förlåt. Två, tre, fyra och en. Två, tre, fyra och en. Två, tre, fyra och en. Det där blir som en övning då. Alltså en, två, tre, fyra och en. En, två, tre, fyra och en. Alltså att tjuvstarta med meloditonen med högerhanden. Okej, ska vi se hur det låter. En,
Nu får du välja om du bara lyssnar eller spelar med. En, två, tre, fyra. Tar vi sen då? Jo, vi provar det här med trummor. Då ska vi se, då ska vi ha style och så tar vi 100, för den har jag tittat här på. Det står ju en massa här. Där har du en blues-grej. Och så väljer jag ett tempo. Vi kan ju lyssna lite för fort då. Vi tar ner det. Då provar vi. Och då väljer du om du spelar bara vänsterhanden eller bara högerhanden eller båda. En. Nej, okej. Bara med ett. Det syns ju här bara ett ligger. En. Så långt. Då kan vi ta lite överkurs här. Det här är en liten del av blåskalan. Där har vi fyra toner som ingår i blåskalan. Och det här kallas för ett A-mollackord. Och lägger man till den där så kallas det för A-moll 7. Ett moll 7-ackord. Alltså första, tredje, femte och sjunde tonen räknat från A. A-moll 7. Det är nästan alla toner som ingår i blueskalan. Men de två, alltså fjärde tonen och en sänkt femte ton, minus 5. A-moll 7 plus de två. Och det här får man inte, det räcker inte fingrarna till. Så får man dela det i två delar. Det är första delen. A, C, D och den sänkta femte tonen S. A, C, D, S. Och så får man gå under med tummen E, G, A, C.
Och det här är ju också ett A-mål 7. Det är ju bara att A och C har jag flyttat upp dit istället för där. A, C, E, G. Så flyttar jag dem dit. Då får jag A, C, E, G. Samma toner. A, C, E, G. A, C, E, G. Det här är alltså samma toner, fast i två olika lägen. Så hela blåskalan, den har du då med det här greppet. Tumme, pek, lång, ring. Och det här greppet. Tumme, pek, lång, lill. Då har du hela... Ja. Där har du hela blåsskalan. Från A till A. Men vissa toner i A-mollskalan får inte vara med. Men du har ju lillfingret, så kan du ta C, för den är ju också med i skalan. Alltså A, C, D, S, E, D, A, C, C, A, G, E, S, D, C, A. Där har du hela blåsskalan. Du kan alltså... med A där, och så med D, och tillbaks till A. Och D och A. Och E. Och D. Alltså den här skalan passar till alla de där tre tonerna. Och lika bra åt andra hållet. Nästa steg är alltså att blanda de här tonerna helt fritt. Och så vidare. Okej, men nu ska vi ta och avsluta den här lektionen. Då ska vi testa att spela med orkester och hela alltihopa. Nu ska vi se, hur gör man då? Man får igång trummorna så. Och nu är det fortfarande pianoljud. Då tar jag den här ACMP. Ja. Nu fick vi med hela orkestern. Thank you.
vi tar en enda till. Missa här. Då gör orkestern som jag har sagt. Det är alltså känsligt det där då. Men okej, okay. Slut för idag. Och jag måste väl säga så här också, att det här kan bli den sista lektionen jag gör på det här viset. För att anledningen till att jag har gjort de här lektionerna är ju den här coronapandemin då, smittan som sprids över hela världen. Och jag är så pass gammal så att jag ska nog inte ha den sjukdomen. Då kan det gå illa. Men nu är det sommarlov och vi får se hur det ser ut till hösten. Till hösten kanske vi kan träffas på riktigt igen. Okej, okay. Tack för den här tiden.